Det här är en tillfällig tjänst som man kan likna med Boken kommer. Personalen själva kommer ut till riskgrupper och lämnar böcker. Bok och en tidskrift. Vi vill gärna att människor ska kunna uppleva läsglädje även om man inte får ta sig till biblioteket. Man ringer eller mejlar oss. Vi kommer att lämna böcker när ni vill ha det.